videodagbok. Nu är vi i augusti. Sjön Nömmen i Småland. Och idag har vi badat mest. Vad har du klättrat på idag? Pappa. Ja, och något mer? Nej. Nej. Vem klättrar du med? Va? Vem klättrar du med? Det är pappa. Ja, det var en flicka till. Ja. Ja, vad heter hon? Nina. Nina. Ja. Anders och Mias dotter, va? Mm. Var det kul? Mm. Ja. Sen har du fått göra en annan sak. Du har fått åka fyrhjuling, va? Ja. Var det kul? Mm. Kul. Julle, har du åkt fyrhjuling idag? Ja. Ja. Var det roligt då? Ja. Har du badat? Ja. Vart? Här. Här borta? Mm. Här. Det verkar ju jättekul. Mamma då? Ja. Vem har vi hälsat på idag? Anders och Mia, Nina och Kalle. Mm. Var det kul? Ja, det var jättetrevligt. Ja. Och sen jag tog mitt dopp i morse. Och sen har Ralf introducerat oss till fiskning, fiska. Det gick så där. Jag fick en sån liten. Och den smet tyvärr med kroken. Nej. Nah. Nemi, vad åt du till efter maten idag också som du plockade själv? Smultron och blåbär. Var det lachulajban? Hallon och blåbär. Okej, okay. Vad bra. Vad har vi mer gjort? Vi har åkt i terräng, va? Med våran... Mm. Ja. Är det häftigt? Mm. Är det bra semester? Ja. Kan vi få en puss?